Ja, dags att dra, men vad blir det? 10 minuter? 5? Ja, det börjar närma sig. Avresa. Fermentor? Ja, Formeltor, ja. Eller Formeltor eller något sånt. Vi ska upp till den där fyren i alla fall på spetsen av ön. Vi har väl någon 12 mil dit kanske. Så det... Ja, något sånt är det va? 12-13. Och det är platt, Andreas. Vad säger du om platta sträckor? Nej, jag gillar inte att skratta. Nej, det är inte din grej. Men de snackar om piggen också, så det, vi får väl köra en liten av... Sticker, en liten detour. Ska vi köra fattig mandas här? Så geten får sitt. Ja. Så geten får sitt. Ja, exakt. Ja, ja, några serpentiner vill vi alltid ta oss an innan dagen är slut, eller hur? Ja, det var kul. Annars är det fint väder, sol och gott. Synd att du inte hänger på här, att du inte har möjlighet. Ja, jag tar igen dig imorgon. Ja, det gör du, såklart. Ska jag bräcka er alla? Ja. Ha det gött. Ja, detsamma.